Så, och med det så har klockan slagit 8:30. Och jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna. Särskilt våra politiker förstås, men även de som hänger med oss på mötet. Vi som sitter här, vi representerar då Funktionsrätt Stockholms län. I min sida har Särvin, som är ordförande i rörelsehindrade barn och unga i Stockholms län. Och mitt namn är Annika Hessler. Jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Och har lett de tidigare frukostseminarierna som vi hade under valåret också. Vi båda två sitter med i samverkansrådet med politikerna. Vi har också ett antal andra samverkansråd med regionen där vi är representerade. Och poängen är ju att det ska vara samverkan. Det vill säga att vi träffar regelbundet er politiker som sitter i samverkansrådet. Men vi träffar även andra beslutsfattare i de olika samverkansråden beträffande alla de områden som regionen ansvarar för. Vi vill uppmana er som inte är politiker att stänga av mikrofoner och kameror. Vi försöker att tala tydligt och relativt långsamt så att alla kan hänga med. Jag tänkte bara helt kort ropa upp er som är här och då tar vi dem i turordning som vi har lottat. Och då börjar vi med Moderaternas Charlotte Broberg. Ja, jag är här. Välkommen. Och sen har vi från Socialdemokraterna Hanna Jokio. Jajamensan, jag är på plats. Välkommen. Från Sverigedemokraterna har vi Britt-Marie Sanasi. Ja, hallå, hej. Välkommen. Tack. Från Kristdemokraterna, Carl-Johan Schiller. God morgon, god morgon. God morgon. Sen saknar vi ännu, om inte hon har kommit in nu, Sandra Ivanovic. Har du kommit in? Hej, nu har jag kommit in, tack. Ja, välkommen ifrån Miljöpartiet. Från Vänsterpartiet har vi representanten Anna Selin. Ja, jag är här. Hej. Från Liberalerna Per Hommerberg. Ja, visst. God morgon. God morgon. Och från Centerpartiet har vi Karin Feldin. Välkommen. Tack så mycket. Mm. Då kommer jag bara dra lite praktisk information. Upprepa, det kan inte upprepas nog att det är bra. Om ni som är åhörare, alltså publik här idag, stänger av era kameror och mikrofoner. Medan politikerna som vi ska prata med, som redan har sina kameror på. Och mikrofonen sätts på när man får ordet. Vi kommer spela in det här seminariet. Det kommer också transkriberas och publiceras på vår YouTube-kanal. Så ni kan hålla utkik på vår hemsida och i sociala medier. Vill ni aktivera undertexter, så går ni till de här tre prickarna där det står mer uppe i menyn och väljer språk och tal och aktivera live-undertexter. Och vi har ett fullmatat program verkligen, så vi är lite, tyvärr så kommer vi inte ha möjlighet att ni som lyssnar in idag kan ställa frågor, utan ni får bara ta er kaffekopp, luta er tillbaks och lyssna. Och så kommer vi att köra för fullt, så ni är väldigt välkomna. Bra, då har vi ramarna klara. Vi har ju i år, förra året så arbetade vi med valet självklart och alla de frågor som berör oss i samband med valet. I år så har vi ett temaår som heter hälsan i centrum. Vi arbetar ju som organisation enbart med intressepolitik. Och därför så har vi i år valt hälsan i centrum. I Socialstyrelsens guide, kunskapsguide, så står det så här om hälsoläget för personer med funktionsnedsättning. Citat. Personer med funktionsnedsättning
uppger att de har en sämre hälsa än övrig befolkning. Deras förutsättningar för en god hälsa är ofta sämre. Bland annat på grund av svagt inflytande, ekonomisk otrygghet och brist på tillgänglighet. En person kan också ha ökad sårbarhet för ohälsa på grund av sin funktionsnedsättning. Sociala aktiviteter och stöd betyder mycket för en bättre hälsa. Slut citat. Under vårt temaår så vill vi fokusera på vad som skapar hälsa för personer med funktionsnedsättning som bor i Stockholms län idag. Vi kopplar det till mänskliga rättigheter och rätten till bästa möjliga hälsa som finns i bland annat FN:s funktionsrättskonvention. I januari hade vi en workshop med medlemsföreningar. I mars anordnade vi ett nätverksmöte för civilsamhället och i april hade vi en föreläsning om hälsa som en mänsklig rättighet. Ja, ett väldigt viktigt ämne. Vi kommer nu starta med någonting som vi har kallat för visionsminuten. Det har gått 5 månader på det här året. Politikerna, ni ska nu få ge era framtidsbilder. Varje parti får varsin minut att presentera sig och berätta om sin vision eller sitt partis vision. Och vi har ju då lottat turordningen. Så jag kommer läsa frågan och sen så kommer jag ge ordet till var och en. Så har man 1 minut var. Är det okej? Bra. Då börjar jag. Vilken är ditt partis vision för att förbättra hälsan för personer med funktionsnedsättning i regionen under den här mandatperioden 2023-2026? Vilka satsningar vill ni göra och varför? Och först ut är Moderaterna, Charlotte Broberg. Varsågod. Tack för det. Och jag tänkte att jag ska presentera mig lite kort. Jag har suttit i landstinget och regionen länge, men jag är ny i hälso- och sjukvårdsnämnden där jag nu är andra vice ordförande. Jag var förra mandatperioden så var jag regionråd med ansvar för fastighets- och servicefrågor och då ordförande i Lokum. Jag tror att någon kan ha stött på mig i den egenskapen också. När det gäller vad Moderaternas vision är, jag tar det här ganska visionärt, så är ju en vision om att alla det ska vara rättvist, därför ska alla ha samma rättigheter, skyldigheter och möjligheter, vilket självfallet gäller även personer med olika funktionsnedsättningar. Och det innebär ju också att funktionshindrade ska ha rätt samma rätt till arbete och fritid och därmed även bidra till samhället utifrån sin förmåga. Och detta kräver ju i sin tur att samhället ger dem rättigheter och möjligheter att göra just detta. Och sen får jag gärna återkomma till, och jag vill gärna lyssna in lite vad ni tycker är viktigt och vad vi ska ha för visioner under hela mandatperioden, för där har vi så långt fram i min tid nu. Tack. Okej. Tack så jättemycket, Charlotte. Och då ska jag lämna över ordet till Socialdemokraterna och Hanna Jokio. Tack snälla. Och precis, Hanna Jokio heter jag. Jag sitter i regionen sedan 2014 som ledamot. Och idag sitter jag tillsammans med flera i det här digitala rummet i hälso- och sjukvårdsnämnden. Men mina primära uppdrag i regionen har handlat om folkhälsa och idag psykiatri. Och till vardags så arbetar jag på socialtjänsten. Men vi socialdemokrater, vi tror ju såklart att vem du är, var du kommer ifrån eller vilken funktionsförmåga du har, det ska inte vara avgörande för vilken möjlighet du har till att leva ett gott, självständigt och hälsosamt liv i Stockholmsregionen. Jag och mitt parti tror att regionen måste bli en mer behovsstyrd och inlyssnande region. Vi vet att många upplever att regionen inte tar in tillräckligt med åsikter för berörda grupper och organisationer. Det kanske tidigare funnits en känsla av att det är viktigare att lyssna på andra än på patienterna och personalen. Och det är en utveckling som vi vill vända nu när vi är i majoritet den här mandatperioden. Och en del av de satsningar som vi vill göra, det är att bland annat stärka samverkan och samråd med funktionshinderrörelsen och även brukar- och patientorganisationer i regionen. Vi vill också utveckla konsekvensanalyser för tillgänglighet och delaktighet i samtliga relevanta underlag som kommer oss politiker till del. Och det är en fråga som vi vet att ni också har lyft tidigare. Så att det ser jag fram emot att arbeta med under mandatperioden. Tack!
Tack. Och då vill jag för er som inte tidigare har träffat oss i sammanhanget påminna om att vi har ett häfte, en information, funktionsrättskonsekvensbeskrivning som vi gärna delger er som inte ännu har tagit del av den. Då ska vi lämna över till Sverigedemokraterna och Britt-Marie Sanasi. Varsågod. Ja, hej. Jag heter Britt-Marie Sanasi och är heltidspolitiker sedan 2018. Jag är också ny här i hälso- och sjukvårdsnämnden. Jag har jobbat tidigare en del med sjukvårdsfrågan, men då främst inom kunskapsstyrningen. Men jag har också tittat lite grann på funktionsrättsfrågorna inför förra valet. Vi från Sverigedemokraterna har ju träffat en del av funktionsrättsrörelserna här under förra mandatperioden och inhämtat en del åsikter och behov som man saknar. Och i det har vi då kanske landat i att vi ser ju att även om man har en funktionsvariation, som man säger, funktionshinder, så ska man ju ändå ha samma rätt till vård som alla andra. Och vi ser här kanske att det är viktigt, om man kokar ner det på en mer konkret nivå, att när man söker till exempel inom primärvården, när man kanske är en grupp som kanske ska ha förtur då kanske till att verkligen få sin en riktigt fast husläkare och en fast vårdkoordinator och tillgång till vård ganska snabbt, så att man kan upprätthålla en god hälsa och fungera lika väl som många andra. Mm. Vi ser också här att det kan vara större vikt att omhänderta människor med funktionsnedsättning på sikt. Och att även här då, för att få uppnå det, så kanske man ska satsa lite grann på att utbilda vårdpersonal. Det är väl det som vi ser framför oss i alla fall, och som vi även har med där i vår politiska vision. Tack så mycket, Britt-Marie. Ja, vi måste tyvärr lämna ordet vidare till Carl-Johan Schiller ifrån Kristdemokraterna. Tack snälla för det, och tack för att ni ordnade det här mötet. Carl-Johan Schiller heter jag, som sagt, och kommer från KD och har sedan årsskiftet fått möjligheten att bli andre vice ordförande i den nya primärvårdsnämnden i regionen. Men min vision, jag kommer från kommunpolitiken. Jag har en bakgrund som kommunalråd på Lidingö, och vi renoverade vårt stadshus där för några år sedan. Och då så visade det sig att om man kom liksom nerifrån centrum dit alla kom till stadshuset, så var det bara trappor in i stadshuset. Och det här lyfte vi såklart som ett problem, att alla kan inte gå i trappor. Och då fick vi svaret från förvaltning och från en del andra politiker att ja, men det finns ju en ramp på andra sidan. De som inte kan gå i trappor kan ju gå runt och gå in på baksidan. Och det där svaret, oavsett om vi pratar om personer som behöver en rullstol, om vi pratar om äldre eller om vi pratar om barnvagnar, det gjorde mig ledsen och ärligt talat ganska förbannad. För jag tycker att det var en människosyn som jag inte trodde man skulle möta i politiken år 2020. Så att komma bort från det synsättet, att vissa personer ska gå in baksidan medan andra kan gå in framsidan, det är min vision för vad vi kan åstadkomma tillsammans. Tack så mycket. Tack. Då är det Miljöpartiet och Sandra Ivanovic-Rubins tur. Tack snälla. Sandra Ivanovic-Rubin heter jag. Jag är Miljöpartiets sjukvårdspolitiker och ordförande för psykiatriutskottet. Ni har ju träffat mig tidigare. Det är alltid roligt att vara här. För Miljöpartiet är det faktiskt viktigt på alla nivåer, både som regional, som riks, som EU-nivå, att stärka funktionsrättsfrågor. Och vi har kontakt med ganska många organisationer och haft det i flera decennier faktiskt. Det som jag tänker främst på regional nivå, där vi verkar, där jag verkar inom psykiatrin, så har ju vi kämpat för att se till att psykiatrin också får habiliteringen. Vi ser väldigt stor samverkan mellan psykisk ohälsa och habiliteringsinsatser. Den här gruppen ingår väldigt tydligt. Vi har en jättetydlig mening i vår plattform med den här majoriteten. Det är att stärka funktionsrättsperspektivet och funktionsvården. För vi ser att den gruppen som ni tillhör kanske inte är ute och skriker på gatorna på samma sätt. Vi politiker behöver ha medvetenhet att göra det på ett helt annat sätt. Framförallt för oss så handlar det om två saker väldigt konkret, och det är ju att se till att även, alltså neuropsykiatri är ju en väldigt stor grej, men den psykiska funktionsnedsättningen ska få ta plats. Där har vi väldigt mycket satsningar på barnsidan. Mm. Det handlar jättemycket om att inte hamna mellan stolarna, att se till att få vård i tid, utredningar och sen sin habilitering.
Men också de här nya SMO-mottagningarna som är började som projekt, 4 stycken i regionen som vi ska följa nu, tycker vi är viktiga. Samordningen, ja, så att man inte tappas mellan stolarna där heller. Vad bra, Sandra. Tack så mycket. Då är det Vänsterpartiet, Anna Stelin. Varsågod, en minut. Ja, tack så mycket. Jag heter Anna Stelin och jag är regionråd för Vänsterpartiet. Jag har varit det i 2 mandatperioder. Det här är min andra mandatperiod som regionråd. Men jag har suttit i landstinget då, som det hette tidigare, sedan 2010. Och Vänsterpartiet är inte med i koalitionen men är ett samarbetsparti till koalitionen. Och en av de 44 punkterna som vi har överenskommit med koalitionen handlar om just den här med funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Att vi vill ha in det i alla beslut. Och snart kommer en motion som jag har skrivit upp om det också. Så det har varit en fråga för Vänsterpartiet. Och vi tänker att om man har de glasögonen alltid för varje beslut som tas i regionen så kommer de besluten också bli bra. För alla med funktionsnedsättning men också för alla andra. För vår vision i Vänsterpartiet är ju att vården ska bli mer jämlik. Och att vi utplånar de skillnader som finns i både vårdutbud men också i den ojämlika hälsan som är i regionen. Och det gynnar ju också så att säga alla med funktionsnedsättning att vård och kollektivtrafik blir mer jämlik och tillgänglig. Så det är väl vår övergripande vision att vi på något sätt ska dra ihop den här regionen så att vård och kollektivtrafik blir mer jämlik och självklart då med massa stärkningar av primärvård, stärkningar av kollektivtrafiken så att den blir mer tillgänglig och sådana saker. Tack Anna. Då är det Liberalerna, Per Homberg. Varsågod. Så, hej, tack så hemskt mycket. Jag, Per Homberg, som sagt sitter, jag tror att det är tredje omgången, sitter i regionen och jag är andre vice ordförande i hälso- och tandvårdsberedningen. Visionen för Liberalerna är frihet. Frihet att kunna röra sig fritt i samhället. Att kunna göra spontanresor till gym eller fik. Vi vill alltså se en betydligt mer generös tilldelning av färdtjänstresor. När det gäller tandvården så vill vi se. Vi tycker att den uppsökande tandvårdsinsatsen är något som vi ska fortsätta med. Men på sikt så vill vi subventionera tandvården inom den skattefinansierade sjukvården. En god munhälsa, det är ju faktiskt förutsättningen för en god hälsa. Sen så har jag valt ett tredje område just nu och det är psykiatri. Där vi tycker att vi vill främja arbetet med den psykiska ohälsan och välbefinnandet. Och vi tycker till exempel att en namngiven vårdkontakt inom psykiatrin är en god början. Tack så mycket. Tack Per. Och sist men inte minst är det Centerpartiet, Karin Fälldin. Varsågod. Tack så mycket. Ja, Karin Fälldin heter jag, är centerpartist och ordförande i beredningen för folkhälsa och tandvård. Och för mig så är visionen en god och jämlik hälsa för alla. Det är liksom vad jag pysslar med varje dag. Dit ska vi nå. Och i det arbetet så ser jag att omställningen till nära vård, det är det viktigaste vi har att göra den här mandatperioden. Och vi har som enda region i Sverige siffersatt också ett mål om att vi ska komma upp till att primärvården ska få 25% av sjukvårdsbudgeten. Just för att stärka basen, att skapa kontinuitet, fast läkarkontakt som hindrar inläggningar på sjukhus, som ökar resurserna för att jobba förebyggande och så vidare och så vidare. Mm. Och de klinikerna som Sandra nämnde, de som har samordnat medicinskt mottagande, de är ju också jättebra som har öppnat nu, som också gör det här och nu för gruppen då som har varaktiga funktionsnedsättningar. Men vi vill ju se den här kontinuiteten för alla. För det innebär ju när vi bygger primärvården stark och basen är stabil, så gynnar det hela befolkningen, men framför allt de grupper som idag har sämre hälsa och som har svårare med tillgänglighet. Så att det är någonting som verkligen behövs när vi ser till hur helt enkelt folkhälsan är fördelad ojämlikt idag. Tack Karin. Så sammanfattningsvis så låter det ju som att ni är rörande överens. Tillgänglighet är viktigt, jämlikhet är viktigt och kanske om jag får tolka själv, vissa behöver lite mer för att det ska bli just
ICA. Så tack så jättemycket för det. Så lämnar jag över till dig, Annika. Ja, det ska bli spännande att se hur ni kan fortsätta det här arbetet. Vi kommer nu till någonting som vi kallar för duellen. Det blir inte så dramatiskt som det brukar bli i tv-sofforna, men vi har valt att kalla det så. Och den kommer pågå i 10 minuter och då börjar vi med lite information. Medellivslängden ökar i Sverige. Personer med kroniska sjukdomar och funktionsnedsättning och eller funktionsnedsättning lever också längre. Samtidigt vet vi att personer med funktionsnedsättning skattar sin hälsa sämre än andra grupper i samhället. Sedan i januari är det ombytta roller för nästan alla, utom Centerpartiet. Det är nya tider efter en pandemi, men med en pågående lågkonjunktur. Hälsa är ett stort område som omfattar många delar. Hälso- och sjukvården har haft stort fokus på att åtgärda när hälsan sviktar. Vi vill nu se att regionen fokuserar på satsningar som främjar hälsan, så att alla invånare i Stockholms län kan må så bra som möjligt. Ni är ju flera som har varit inne på det här. Och då tänker vi så här, att vi börjar med de som styr och ställer, Socialdemokraterna och därefter Moderaterna. Och de är ju de två största partierna i regionen. Och ni får var och en minut på er att presentera hur ni kommer att arbeta som majoritet respektive opposition. Därefter så finns det möjlighet till korta inspel från de övriga partierna, max 3 minuter. Och jag tror att vi gör så att vi följer den turordning som vi tidigare hade just vid det här momentet. Så att jag börjar med att lämna ordet till Hanna Jokio. Varsågod, Hanna. Tack snälla. Och det här ska jag hinna på en minut. Men precis, ja, det är snabba ryck här. Det är snabba ryck. Vi kommer att återkomma i frågorna, var så säkra. Det låter jättebra. Men precis, om du nämnde, den nya majoriteten har ju arbetat tillsammans utifrån en ny budget sedan i januari. Så vi är precis i starten på vårt arbete. Men det vi vill under mandatperioden, det är att prioritera vård efter behov och att det är patienternas behov som ska styra utbudet av vården. Det vi ser idag, det är att det är en del patienter, de med störst behov, som hamnar i kläm i ett splittrat system. Många upplever att ingen tar ett helhetsansvar och att du kan vara tvungen att armbåga dig fram för att få vård. Det leder såklart till att ohälsan blir större. I det förebyggande arbetet så är vi övertygade om att primärvården, precis som Karin från Centerpartiet också var inne på, att det är en oerhört viktig komponent för att förebygga ohälsa, både fysisk och psykisk sådan. Men för oss är det också avgörande att ha en etableringsstrategi av vård i hela regionen. Vi måste undvika att det blir vita fläckar på den geografiska vårdkartan, så att det behöver vara en god spridning så att man också får en nära vård. Men genom att exempelvis knyta eller öppna fler specialistcentrum så vill vi knyta vården närmare patienterna och samla vården. För här behöver utvecklingen av vården ledas av professionen och patienterna tillsammans. Som patient ska du framför allt vända dig till ett specialistcentrum istället för att skickas runt mellan olika mottagningar runt om i vårt län. Tack! Bra. Tack så mycket! Det betyder ju då att ni tänker uppfylla lagkravet på nära och god vård. Tack för det. Då lämnar jag ordet till Charlotte Broberg så får vi höra vad Moderaterna i opposition tänker. Varsågod. Stort tack för det. Moderaterna har ju styrt Region Stockholm i 16 år och vi tycker också att vi har gjort väldigt mycket bra. Vi är stolta över att vi till exempel har de absolut kortaste vårdköerna i hela Sverige. Och vi har också den absolut mest tillgängliga vården. Och vi känner väl en viss oro att det inte kommer vara så i framtiden. För vi tror det är viktigt att man hela tiden jobbar med att se till att alla som vill behöver får den vården behöver. Men samtidigt finns det också områden där vi inte lyckats lika bra. Där vi ser att det finns, där vi behöver göra mer eller skulle ha gjort ännu mer. Jag hoppas vi kan göra det även framöver. Och det handlar inte minst om den psykiska ohälsan. Där vet vi också att också personer med funktionsnedsättning är ju särskilt drabbade i denna del. Och vi ser också nu att vi var ute mycket mer och lyssna. Vi har kanske haft lite för upptagna med att styra. Nu har vi mer tid över och vi är jätteintresserade av att lyssna och lära och
för att kunna bli ännu bättre i framtiden. Och då tänker jag inte minst också på vad ni tycker är särskilt viktigt för att stärka det förebyggande arbetet just med psykisk ohälsa hos den gruppen som ni då representerar. För det tror jag är, finns mycket mer att göra där. Och jag tror också det handlar mycket om ett bemötande också. Där det är jätteviktigt att alla bemöts på samma sätt och att ni kanske också måste ha ja, lite extra förutsättningar ibland som inte, eftersom ni har den funktionsnedsättning som ni har. Tack. Tack för det. Det blir mycket jobb även för Carl-Johan Schiller. Så sitter i primärvårdsnämnden. Det ska bli spännande att följa utvecklingen där. Då lämnar jag ordet till Britt-Marie Sanasi. Varsågod, kort kommentar. Ja, tack så mycket. Vi ser ju gärna att det förebyggande arbetet också riktar sig mot alltså att, till föräldrar, till barn som har en funktionsnedsättning så att de också kan få den hjälp och stöd de behöver. För det är kanske viktigt att man tidigt skapar goda förutsättningar, får en förebyggande vård i tidigt stad så att man sen som vuxen kan få de bästa förutsättningarna för sin variation när det gäller olika funktioner. Har man en funktionsnedsättning så ju, kan ju även den variera. Alla har ju olika behov. Och då är det viktigt att man utreder det kanske och se hur man kan stötta de föräldrarna tidigt. Tack. Tack. Då blev det Carl-Johan Schillers tur. Varsågod. Ja, tack så mycket. Och du har ju helt rätt att primärvården är ju det som alla tittar på för att vi ska lösa alla problem. Så det finns väldigt mycket att göra inom primärvården. Jag vill också bara fånga upp det som Britt-Marie sa här väldigt klokt att det är så lätt att vi buntar ihop människor. Alla med funktionsnedsättning i sig, alla äldre i så, alla barn är på det sättet och så vidare. Vi är ju individer och det tycker jag liksom att vi måste bli lite bättre på att också lyfta i debatten så att vi påminner varandra om att alla har olika behov. Men det som jag möts väldigt mycket om när jag är ute på vårdcentraler och pratar med läkare och sjuksköterskor där, det är ju i grunden en enorm tidsbrist. Och det är klart att om man är frisk för det mesta och inte har några särskilda behov, då funkar det ganska bra. Man klarar sig så att säga. Men så fort det behövs lite extra, då finns inte de marginalerna idag i vården och särskilt inte i primärvården. Så att det lite kanske tråkiga svaret, men som jag tror är korrekt, det handlar om att vi måste ge mer resurser till vårdcentraler så att när man är sjuk och när man behöver jobba förebyggande där ska det finnas mer utrymme för personalen att göra rätt avvägningar. Och där la ju vi därför mer pengar till primärvården än vad styret gjorde i den budgetdebatt som vi hade i höstas. Men sen handlar det ju också om att vi måste få fler att inte ens behöva komma till vården. Hur ska vi jobba förebyggande på riktigt så att man lever hälsosamt? Och då var det lite det jag var inne på med den här hissen som vi fick till slut. Att vi måste ha ett samhälle där det är lätt att röra sig oavsett vilka behov du har. Så att du är ute mycket och då lever du också hälsosammare. Och sen vill jag också avslutningsvis lyfta vikten av att både vi från regionen men kanske också från kommunperspektivet jobbar mycket med civilsamhället. Så att fotbollsklubben, tennisklubben, hockeyn eller basketen ser till att starta grupper för personer med olika funktionsnedsättningar och så vidare. Så att de också har möjlighet att redan tidigt som barn etablera hälsosamma levnadsvanor. Tack! Tack. Då ska vi se. Då är det Sandra Ivanovic-Rubin. Varsågod. Tack. Då kommer jag fokusera på psykisk ohälsa och habilitering för det som jag ansvarar för. Hanna inledde ju för våran del. Det som kommer vara det mest viktiga här är ju förstås att se hur kan man fånga upp människor som jag sa tidigare som har den typen av funktionsvariation och lider av psykisk ohälsa på ett bättre sätt. Vi har ju sett att habiliteringen kommer vi ju behöva lägga särskilt fokus på även resurser för att där så är, det har varit ganska bortglömt. Det är inte lika flashigt som till exempel högspecialiserad vård. Så det finns ganska mycket i basen att hämta här. Att stärka upp, precis som de här SMO-mottagningarna, att se vart tar det här vägen. Kommer det att betyda, för där kommer man ju ha till exempel dubbelt så lång, utifrån det du säger, dubbelt så lång besökstid som man har på en vårdcentral till exempel. Och det handlar om att kunna fånga upp och se behovet och se hela människan. Men också tiden att kunna samverka med psykiatrin eller med ortoped eller vad det nu kan tänkas vara. Så att jag tänker att vi behöver inte ägna oss åt nya saker utan vi behöver ägna oss åt att stärka basen som redan finns och utveckla vissa projekt såsom att fånga upp alla i ett tidigt stadie, göra det på primärvårdsnivå
nivå och ha goda kontakter in i vården och säkra upp habiliteringen. Jag tror att vi måste börja där. Tack för det. Då lämnar vi ordet till Anna Selin. Ja, tack. Jo, men för Vänsterpartiet så har vi ju 16 år, precis som Charlotte sa, av moderat styre. Och en vård som vi kanske inte skulle ha sjösatt, privatiserad och marknadsstyrd. Och vi upplever att många som är i vården behöver vara friska för att vara sjuka. Man behöver hanka sig fram för att få den vård man behöver. Vi har också sett att det är de friskaste som får den mesta vården och inte de svårast sjuka. Och vi måste ju vända den här utvecklingen, för det kommer ju ta tid. Och vi är beredda att göra de väldigt svåra prioriteringar som behöver göras. Till exempel det som många har nämnt, att det är primärvården som behöver en större del av sjukhusbudgetens kaka. Och vi är också beredda att göra en del förändringar, till exempel nätläkarmöjligheter och även titta över de här vårdvalen som regionen har. Så vi är beredda att göra stora och svåra prioriteringar för att stärka framförallt primärvården, men också självklart akutsjukhusen. Och vi är också beredda att se till att patienterna, de som har störst behov av vården, också får den vården. Och det handlar ju till exempel om att ha en fast läkarkontakt vid sin vårdcentral. Det handlar om att täcka upp där det finns områden i regionen där det inte finns vård. Det handlar om vårdkedjor. Det handlar om att ta helhetsansvar. Och det tror ju vi kommer gynna särskilt den gruppen då med funktionsnedsättning. Och precis som många har sagt så tror jag att vi behöver också satsa lite extra på just de människor som har kanske inte fått så mycket vård som de har behövt. Och vi behöver också satsa väldigt mycket på det förebyggande arbetet. Så att man inte behöver vård. Tack. Vi lämnar ordet till Per Homeberg. Så, tack så hemskt mycket. Ja, vi kommer i vårt arbete den här perioden att naturligtvis agera konstruktivt, stötta bra förslag som majoriteten lägger, men även naturligtvis lägga våra egna förslag i nämnder, utskott och beredningar. Vi kommer att vara ute mycket och träffa olika funktionsrättsorganisationer, vilket vi redan har börjat att göra, för att då lyssna in och även se hur lirar liksom förslagen från majoriteten med vad de olika organisationerna tycker. Men som sagt, det är vårt fokus den kommande perioden. Tack så mycket. Då tackar jag för era inspel, och ni har ju berört mycket kring de frågor som är angelägna. Får jag också uttala mig? Absolut. Du ska få komma in alldeles strax. Jag ska göra en liten kort sammanfattning och sen avsluta med Karin. Absolut, självklart. Ni har ju berört det här kring psykisk ohälsa och även lite grann har varit inne på det här med livsstilsrelaterade sjukdomar. Vilket vi gärna vill ha som ett litet medskick förstås till er allihopa. Och med det sagt så tänkte jag att Karin Feldin skulle få avsluta den här rundan. Varsågod. Tack. Jag ber om ursäkt att jag var lite otålig. Jag trodde att jag var bortglömd. Ingen fara. Jag försöker bara vara lite avslappad ungefär. Jag återkommer till det där med tv-soffan. Då ska man ju posera lite mellan varven och se lite avspänd ut. Det är det jag försöker göra nu. Varsågod, Karin. Mycket bra. Jag vill lyfta en pusselbit i det här som är otroligt viktig och som vi inte har lyft än. Det är ju regionens strategiska folkhälsoarbete. Det är ju alltså i den beredningen där jag är ordförande ligger de frågorna som handlar om att vi i regionen kan inte jobba med folkhälsofrågorna ensamt. Folkhälsa beror ju till mesta del på sociala liksom livsvillkor och ekonomi, utbildningsnivå och den typen av förutsättningar i livet och även då funktionsnedsättningar. Så att vi klarar liksom inte själv att jobba med hela samhället, utan vi måste göra det här med andra, och kommunerna är ju våran viktigaste samverkanspart.
Och vi har olika plattformar för det. Arena Folkhälsa är en plattform. Där utgår vi från den folkhälsorapport som vi släpper vart fjärde år. Och sen då insatser kopplat till vilka stora problem har vi och hur kan vi då jobba i samverkan med kommuner. Vi har ju också en huvudöverenskommelse ihop Storstockholm med Region Stockholm. Där som handlar om samverkan för hälsa, vård och omsorg och som också då har, om det redan har tillsatts eller om det ska tillsättas, en samrådsgrupp för hälsa för personer med funktionsnedsättning. Bra. Så att den här delen får man inte glömma bort, även om det lätt blir så att man fokuserar på regionens vårdutbud, så är det strategiska folkhälsoarbetet och liksom hela den sociala hållbarheten en avgörande pusselbit. Jättebra. Och då kan man också i anslutning till detta konstatera att samarbetet mellan regionen och kommunen är helt avgörande ur patientsäkerhetssynpunkt också. Regionens patientsäkerhetsdag 2024 kommer att handla just precis om det här. Och patient- och närstående samverkan kring säkerhetsfrågor. Och med det lämnar jag över. Nu ska jag inte prata så mycket. Nej, men vi ligger efter i vi tiden. Vi ligger lite efter i tiden, men det är bra. För då ska vi göra en quick poll. Och det här kommer gå snabbt. Ni politiker ska svara genom en tumme upp eller en tumme ner. Och jag kommer ställa två korta frågor bara. Så får vi se var ni står i de frågorna. Den första. Precis som att gående inte behöver betala för sina ben, så ska personer med funktionsnedsättning, ska de verkligen behöva betala för sina hjälpmedel? Då får vi se, tumme upp eller tumme ner. Vad betyder tumme upp och tumme ner här? Ni måste tumme, lite, tumme, tror jag. Tumme upp betyder, tumme upp skulle nog betyda att personer ska betala för sina hjälpmedel. Och tumme ner betyder nej, självklart ska man inte betala för sina hjälpmedel. Precis som man inte betalar för sina ben. Då ska vi se, det är många tummar upp skulle jag säga. Carl Johan, tumme upp gör du. Ja, Charlotte upp. Gjorde tumme åt sidan, var det så? Ja, jag funderade på att göra som Charlotte där. Men det är väl så här, självklart ska det vara generöst, man ska ha goda möjligheter, verkligen. Men helt kostnadsfritt, det tror vi kanske inte på. Utan att det kan vara liksom någon kostnad, men det ska finnas ett liksom bra högkostnadsskydd och det ska vara tillgängligt för alla. Är det som så att man har en svag ekonomi, ja, men då ska man givetvis få stöttning så att man har det man behöver. Förstår, men helt kostnadsfritt är vi inte för. Nej, vi tolkar tumme åt sidan. Nu ska jag ta bort min penna. Alltså tumme åt sidan betyder en avgift, men ni talar för högkostnadsskydd. Ska vi uppfatta det på det sättet? Okej, nu nickar också Anna. Då borde man... Ja. Jag kan precis instämma helt med Carl Johan också. Vi gör en ny omgång då. Alltså, tumme upp, betala hela alltet. Tumme åt sidan, högkostnadsskydd. Och tumme ner, det ska vara fritt. Okej. Bra, då ser vi att det är högkostnadsskydd kan vi se fram emot. Bra, då går vi på nästa snabb fråga. För att stärka arbetet med social hållbarhet och mänskliga rättigheter ska Region Stockholm införa att en FKB, alltså funktionsrättskonsekvensbeskrivning, ska införas och användas inför alla beslut. Precis som Anna kommer att lägga in en motion. Tumme upp eller tumme ner? Det är mest tumme upp och två åt sidan. Och då kan jag säga att när vi hade motsvarande fråga under valåret förra året, då svarade alla partier att ni skulle införa funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Så vi vill påminna om vad era partikamrater lovade inför valet 2022. Jag skulle bara vilja veta vad en tumme åt sidan betyder i det här läget. Per, gjorde du tumme åt sidan? Ja, absolut. Ja. Jo, nej men så här, alltså Region Stockholm har ju infört vi har ju en policy och som ska följas av allt som har med regionen att göra. Så att egentligen så borde ju det här
liksom, det är ju inbakat i den här policyn, men om det visar sig att det ändå inte fungerar så är vi klart att vi är redo för att pröva och gå vidare i det här sammanhanget. Så tänker vi. Ja, härligt. Nu kommer vi gå in på nästa ämne. Och det här handlar om trendspaning. I Region Stockholm så har det tagits fram en trendspaning. Det finns 8 trender har man identifierat som påverkar regionens invånare fram till 2060. Jag kan inte nämna alla, men det kommer ligga länkar och så att ni kan läsa på. Men det handlar till exempel om att vi får en åldrande befolkning, men också en klick som kanske är lite piggare äldre och hur man ska ta tillvara den resursen. Vi har det här med säkerhetshot, det är svårt att få tag på mediciner, leveranser och sådana saker. Livsvillkoren, det är stora skillnader i regionerna i Stockholm. Och hur påverkar det förtroendet för politik och samhälle och så med mera. Så nu så vill vi ta lite tempen på hur ni vill prioritera kopplat till de här utvecklingen i Region Stockholm, kopplat till de här 8 trenderna som identifierade. Och här har vi också då Lotta, jag kommer gå efter en annan turordning den här gången, så jag kommer ropa upp era namn. Vilken av de 8 trenderna vill just ert parti satsa på för att stärka rätten till hälsa för personer med funktionsnedsättning? Och varför? Kom ihåg, nu har vi 1 minut, så nu får man hålla sig kort. Och jag kommer att börja med Centerpartiet den här gången. Karin, varsågod. Ja, tack. Jag fortsätter på det spåret jag har pratat innan. Den utmaning jag väljer, det är skillnader i livsvillkor och hälsa. Mm. Men det jag kan lägga till, det är att alltså, den omställning vi håller på med till nära vård, det innebär ju i många delar också att man står med dubbla kostnader under den här omställningsperioden. På sikt kommer man spara pengar, på sikt så kommer hälsan stärkas, men det är dubbla kostnader under en period och jag tycker inte att regeringen tar tillräckligt ansvar för det. Man borde ta en roll i att tydligare kunna finansiera den här omställningen, inte bara hos oss utan det handlar ju om alla 21 regioner. Ja, tack Karin. Då blir det Sandra tur från Miljöpartiet, varsågod. Tack, nu är jag på språng så jag hoppas att ni hör mig bra. Ja, det gör vi. Nej, men speciellt alltså, jämlik sjukvård och social utsatthet, det är ju en absolut förutsättning. Men självklart också klimatanpassning. Att vi måste bygga samhället robust så att vi håller i olika. Jag tänker, nu är det översvämningar, det är jordbävningar, det kommer bli varmare. Och vilka kommer att ryka då? Här ser jag en direkt koppling till att människor med skörare hälsa eller funktionsvariationer kommer ju att ryka först om inte vi bygger ett stabilt samhälle. Så det är en väldigt stor jämlikhetsfråga också. Ja, jättebra Sandra, tack. Då är det Sverigedemokraterna, Britt-Marie. Varsågod. Ja, tack. Då ska jag ta ett annat grepp om det här. Jag ska lägga grunden för hela tryggheten. Och det är ett ökat fokus på trygghet och säkerhet skulle jag faktiskt se väldigt prioriterat. Inom det ryms ju såklart pandemier, geopolitiska spänningar, demokratisk tillbakagång. Där man ser att till exempel otrygghet och kriminalitet ökar. Och det kan i sin tur påverka Stockholms attraktionskraft. Och där ser vi naturligtvis attraktionskraften för Stockholm är ju grundläggande för vilka ekonomiska muskler vi ska ha och bygga det här välfärdssamhället. Har vi inte det, då har vi ingen välfärd att fördela. Ja, tack så mycket Britt-Marie. Då är det Socialdemokraterna. Hannas tur. Ja, tack. Jag hade så himla svårt att välja mellan skillnader i livsvillkor, hälsa och digitalisering förändrar samhället. Men jag är ju ändå socialdemokrat, så jag valde skillnader i livsvillkor och hälsa. Det är ju en hjärtefråga för oss och för mig såklart. Och att vi idag, precis som ni också har pratat om, har alldeles för stora skillnader som leder till ojämlika levnadsvillkor. Men hur vi vill satsa för att minska skillnaden i dem? Jo, det är ju bland annat, lite som vi var inne på tidigare, en översyn av de hjälpmedelsavgifter som infördes 2020. Och vi vill också se ett högkostnadsskydd för tekniska hjälpmedel. Vi vill också göra någonting åt fritt val av hjälpmedel inom primär hörselrehabilitering den här mandatperioden. Vi vill se att det ersätts med ett system som förbjuder tillverkare från att också vara förskrivare. Samtidigt som tillgängligheten till vård och mångfalden av utförare behöver såklart upprätthållas. Men det arbetet har vi påbörjat och det tror jag absolut kommer göra stor skillnad och stärka rätten.
Och får jag nämna kort kring digitaliseringen av samhället bara? Ja. Men där är delaktigheten oerhört viktig. Och den snabba digitalisering som vi ser idag behöver också vara tillgänglig för alla. Men där har man ju infört en del system som jag tror kommer förbättra och underlätta bland annat LifeCare. SP vill jag ändå nämna som en sån stor, det kan låta litet, men det är stor, av stor betydelse för samverkan för regionen och kommunerna. Tack. Tack Hanna. Då är det Pers tur från Liberalerna. Ja. Tack så mycket. Ja, jag har fokuserat på två punkter. Det är ju först punkt 7, skillnader i livsvillkor och hälsa. Och här ser vi ju hur personer med funktionsnedsättning i allt större utsträckning än andra grupper drabbas av olika typer av ohälsa. Och det finns stor risk att gruppen halkar efter i takt med att den övriga befolkningen blir friskare och lever längre. Vi vill då göra fler riktade satsningar gentemot personer med funktionsnedsättning. Men jag tycker punkt 2, digitaliseringen, är väldigt viktig att prata om. Därför att Internetstiftelsen är väldigt tydlig i sin senaste rapport där man talar om det här digitala utanförskapet. Och vi har en tanke kring att man alltid på något, man ska kunna nå med en vanlig telefon, ringa upp folk. Telefoner kostar pengar och uppkoppling har inte alla i regionen heller. Tack så mycket. Tack. Okej, Carl Johan, Kristdemokraterna, vad har ni tack. Valt? Ja, nej, men jag tycker så här, det finns ett skäl till att alla de här 8 punkterna har lyfts fram för att allihopa är liksom väldigt, väldigt viktiga. Så ibland kan jag tycka att det är lite dumt när vi tvingas välja en, för vi måste jobba på alla fronter. Men det jag vill kanske prata lite om då, det är det här med demografi. För det är ändå så att det kommer ju liksom ställa om hela vårt samhälle, hur vi har valt att organisera det. Man brukar prata om den demografiska utmaningen. Man skulle också kunna prata om möjligheten, det fantastiska att vi blir äldre och att personer som tidigare inte hade, inte blev äldre rent krasst, faktiskt blir det idag. Det är ju i grunden fantastiskt. Men det här gör ju att vi behöver liksom ställa om hela vårt samhälle, vilka förväntningar vi kan ha på det offentliga. Och hur skapar vi då ett samhälle där fler kan bidra mer utifrån de förutsättningar man har? Det är ju på något sätt nyckeln för att vi också ska ha goda skatteintäkter för att kunna skapa ett mer jämlikt samhälle, ta hand om klimatutmaningen och alla de här andra bitarna. Så att jag vill helst inte välja någon, men jag fokuserar gärna på den demografiska utmaningen. Tack. Tack. Och vad säger du Anna, Celine, Vänsterpartiet? Vad har ni valt ut? Ja, jag har valt liksom flera andra då, skillnader i livsvillkor och hälsa. Och det är ju det som vi har sett under många år nu, att det är större och större skillnader och större ojämlikhet helt enkelt. Mm. Och då vill ju vi gå in och göra några av de svåra prioriteringar och val som man behöver göra för att det ska bli lite mindre ojämlikt. Mm. Och till exempel då att ta bort avgifterna på hjälpmedel, avveckla eller åtminstone förändra det här vårdval, primär hörselrehabilitering, så att inte, ja, så att man inte kan förskriva sina egna hörapparater och sälja dem och lura folk som har varit. Men också titta över inom kollektivtrafiken till exempel, hur tillgängligheten ser ut och så. Så att vi måste ju som politiker kunna gå in och göra de här svåra prioriteringarna. Även det här att om primärvården ska få 25% av sjukvårdsbudgeten på sikt, så måste vi verkligen göra prioriteringar och kanske ta bort annat, så att säga. Satsa på de som behöver vården mest. Bra. Och Charlotte, Moderaterna, får avsluta den här punkten. Ja, jag tyckte också att det var väldigt svårt att välja, för jag kan ju se någonting i alla de här punkterna. Men jag skulle ändå vilja prata om trygghet också utifrån ett mer större perspektiv. För det är också en trygghet att veta att när jag blir sjuk så blir jag inte ställd i vårdkö, utan att då får jag den vård jag behöver. Det tror jag är grundläggande för många människor. Så det tror jag är superviktigt. Och det här är också väldigt tydligt att när vi fick pandemin så ställde det hela samhället på ända. Och det tror jag också var ett tecken på att när folk är sjuka eller rädslan för sjukdom gör att allting annat kommer i bakgrunden. Så här tror jag det är oerhört viktigt att vi har en tillgänglig vård, vilket vi har idag i Region Stockholm. Men jag tror också att det är viktigt med trygghet utifrån att vi har ett oroligt läge i Europa. Det är också så att man ska kunna vara trygg i det samhälle man lever i. Och det kan handla både om att man ska kunna känna en trygghet när man går lämna sitt hem, men naturligtvis även känna en trygghet i sitt hem. Jag tror också det här med, var väldigt tydligt med pandemin också, att vi öppnar upp med en digitalisering som jag tror är mycket av godo, måste jag säga. Och jag tycker att det här samhället
när vi till exempel kan mötas på det här viset idag, visar på mycket positivt som har kommit ut av det. Samtidigt så är det jätteviktigt att även det finns andra ingångar, till exempel i form av telefonen för de som inte klarar det här med det digitala. Så det tror jag. Och sen så skulle jag egentligen också väldigt gärna vilja nämna både klimat och energiförsörjning som också är, tror jag, grundläggande för att vi ska kunna leva i ett bra samhälle. Jättebra. Tack så mycket. Nu lämnar jag över till Annika, sista punkten idag. Ja, precis. Då vill jag bara påminna er att skicka med att ni ska fundera lite grann kring frågor kring paraidrotten. Vad regionen kan göra där. Och likaså det här med fritidsresor inom färdtjänsten, tilldelning kring det. Vi tar ingen fråga kring det, utan nu kommer den sista. Fri rörlighet är en mänsklig rättighet, som vi nämnde tidigare, funktionsrättskonventionen. Att inte kunna resa fritt och spontant är en förutsättning för att kunna delta i samhället på lika villkor. I Region Stockholm har det varit mycket diskussioner kring kollektivtrafiken på sistone. Mycket är kopplat till tågvärdar och lokförare på pendeltågen. Begränsat antal fritidsresor och begränsningar att kunna resa fritt och spontant med pendeltågen är två exempel på faktorer som skapar ohälsa för personer med funktionsnedsättning. Ni är ju flera som har belyst det här under de tidigare svaren. Ni får en minut på er. Jag ser att vi har 9 minuter på oss och sen så har vi ingenting på oss. Så frågan är följande. Vad anser ni är den största utmaningen för att få ett fritt och spontant resande för personer med funktionsnedsättning? Och vad planerar ni att göra åt det under mandatperioden? Och då vill vi ha 1 eller 2 konkreta förslag. Varsågoda, och då kastar vi om ordningen igen och då låter vi Anna Jokio börja. Varsågod. Tack. Och kort, den största utmaningen jag skulle se, det är tillgänglighet och information. Det är det största hindret idag skulle jag säga. Och vi kommer under mandatperioden förbättra resenärsinformationen, men även säkerställa att hissar och rulltrappor fungerar i högre utsträckning. Det pågår ett sådant utbytesprogram. Det påbörjades redan förra mandatperioden, ska jag vara tydlig med. Men det är en fortsatt prioriterad fråga för oss som nu sitter i majoritet. För det är ju som så att som resenär så ska du kunna få information tidigt ifall det är så att det är en hiss eller en rulltrappa som inte fungerar, så att man kan planera sin resa utifrån det och inte stå inför ett fullbordat faktum när man väl ska åka pendeltåget eller tunnelbanan. Så det var kort från oss. Tack. Tack, perfekt, kort och koncist. Då lämnar vi till Britt-Marie Sanasi. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, då säger jag att det skulle vara viktigt att tillgängligheten i kollektivtrafiken fungerar som den ska. Det ska vara tryggt att ta sig ombord från plattformar, in på tåg och så vidare. Och sen när man väl befinner sig på tågen, då ska man också kunna känna sig trygg. Men vi vill också se på mera konkret nivå, till exempel att man får ett fritt val när beställning av färdtjänstleverantörer till exempel. Det är väl vad vi har förespråkat, och att man då får mera, kan känna sig mer trygg när man får välja själv vilken leverantör man vill ha. Ja, det är vad jag kan säga. Sen kanske dyker upp mer med tiden. Tack. Nu börjar ni också närmare i slutet. Det märker man. Det blir kortare och mer koncisa svar. Då lämnar jag till Charlotte. Varsågod. Ja. För mig som moderat är det som sagt viktigt att alla ger samma rättigheter, skyldigheter och möjligheter. Jag tycker också att det system vi har idag med färdtjänst är ett generöst system. Jag har förstått också att jag håller helt med om det här med tillgängligheten. Det är jätteviktigt att man lätt ska kunna få information på olika sätt. Också ett arbete som vi startade. Idag har jag också förstått att tidspassningen har ökat till rekordhöga 94%. Det är jätteviktigt. Jag minns en tid när man alltid pratade om att man inte fick den färdtjänstbil man väntade på i det oändliga. Så det tror jag är jätteviktigt. Och även antalet resegarantiärenden har halverats. Så jag tror också det är viktigt att veta att när man väl har beställt en resa så finns det. Jag tycker också att det här med att vi nu, förra året tror jag det var 250 resor i snitt som man hade vad gäller
eller man har ökat då till 250 fritidsresor. Det tycker jag också är, det låter, det är rimligt, men det måste naturligtvis kunna vara ännu mer, och det finns ju också särskilda regler, till exempel för resor till arbete och andra sjukresor och annat, som gör att man kan få en ännu högre tilldelning. Så jag tycker vi ska vara väldigt generösa i den delen, för alla ska ha möjlighet att använda ett fritt resande i stor utsträckning. Tack. Tack så mycket, Charlotte. Tack. Då kommer vi till Sandra. Varsågod. Tack. Mycket bra har sagt. Men tillgänglighet, information och färdtjänstresorna. Taket både ska höjas, och vi skulle gärna se på sikt. Nu har vi en svår ekonomisk situation, men på sikt helt fria resor. Tack. Då har vi Carl-Johan Schiller. Varsågod. Tack så mycket, och jag håller ju med mycket av det som har sagts, inte minst Hanna, det som du var inne på. Jag tyckte du hade ett väldigt klokt och bra inlägg som jag håller med om. Men jag tror kanske viktigare än att vi politiker sitter här och lovar nya löften om att det ska vara fritt och tillgängligt och så vidare, är att vi kanske också ser till att det som vi har sagt måste fungera. Och jag hade kanske mer utifrån målgruppen äldre, men mycket samtal utifrån kommunperspektivet då förra mandatperioden kring färdtjänsten, och att människor som såg fram mot veckans höjdpunkt bara stod och väntade på en bil som inte kom, och när taxibolaget inte levererade det de skulle så blev det inga kännbara konsekvenser för dem. Där tror jag vi behöver göra mer. Det måste liksom vara tydligare att det som vi redan har lovat måste också fungera. Men sen är det ju så som Sandra sa precis, att vi lever i en tuff ekonomisk verklighet, och då måste vi också prioritera. Och jag är ibland lite rädd att vi sitter och pratar om alla dessa strategier som ska tas fram och handlingsplaner och nya löften och så vidare. Men till syvende och sist är ju det resurser som vi i sådana fall tar från vården. Och jag tror utifrån regionperspektivet att vi måste också våga säga nej, lite som Anna Selin sa tidigare också, och satsa på det som kanske är allra, allra viktigast. Så att lite försiktig kring nya löften, utan istället försöka leverera på det vi har idag så att det fungerar riktigt bra, och prioritera kärnverksamheten i regionen. Tack så jättemycket. Som vi sa, spelar vi ju in det här så att vi kommer att nagla fast er vid de löften ni ger. Det lämnar jag till Anna Selin. Varsågod. Ja, men de största utmaningarna, det handlar ju kring tillgänglighet, men också lika värde eller likvärdighet. Och där vill ju Vänsterpartiet ta bort taket på fritidsresor i färdtjänsten. Vi vill ta bort avgiften för resor längre än 3 mil. Vi vill sätta tillbaka tågvärdarna på pendeltågen för trygghet och säkerhet. Och vi vill inte se andra begränsningar eller förändringar när det gäller ombordpersonal i kollektivtrafiken. Vi vill att alla resenärer ska ha tillgång till en trygg och säker kollektivtrafik, oavsett om det gäller den särskilda kollektivtrafiken eller den allmänna. Och på sikt så skulle vi gärna vilja att vi sänkte priserna också. Och kanske till och med hade fria resor. Så, tack. Tack. Då återstår, så att vi inte tar Karin sist nu, så tänker jag, då kastar vi om och säger Karin, varsågod. Och sen så får Per avsluta väldigt kort. Mm. Jo, nej men hela egentligen systemet behöver ju vila på att vårt kollektivtrafiksystem är så tillgängligt som möjligt, som gör att så få som möjligt ska behöva färdtjänst. Så det är vår viktiga utgångspunkt, där vi också måste hela tiden kontinuerligt jobba för att hissar funkar och så vidare, det som vi redan har varit inne på. Men jag kan säga två konkreta saker som trafiknämnden har fått i uppdrag i år. Det är ju dels att höja taket för fritidsresor till 250 resor per år, och också att en ny upphandlingsmodell ska tas fram, alltså där man kollar på hur det här auktoriseringsförfarandet kan göras annorlunda så att fler aktörer kan vara med och köra. För det är ju där skon klämmer väldigt mycket, att har vi inte tillräckligt med bilar så har vi heller ingen kvalitet, då har vi inte heller någon nöjdhet för brukarna. Så att det är ett jätteviktigt arbete. Tack så mycket. Jag tror att ni är lite rädda för de där fritidsresorna. Det kommer inte bli som, det blir ingen explosion. Varsågod, Per. Tack så mycket. Ja, nej, men vi liberaler tycker ju att vi måste ge sig över det här med resetilldelningen. Vi vill ju helst se en helt fri resetilldelning. Det är ju en frihetsfråga och ingenting annat. Sen så, det här med rulltrappor och hissar är ju intressant. Jag har inte varit i ett varuhus någonsin där det är en skylt där det står att den här rulltrappan kommer fixas om 3 veckor. Så att vi måste ju helt enkelt bara fixa så att se till att rulltrapporna rullar. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Ja. Tack kära panel, det är jätteroligt att ni har varit med.
Jag vill avsluta med att kursera lite grann kring det som vi har som heter insiktsutbildning. Det betyder att vi utbildar stora delar av regionens personal. Målet är att alla ska gå till en insiktsutbildning kring funktionsrättsfrågor. Och ni kan ta med er till era respektive partier att vi kommer att återkomma i frågan. För vi förutsätter att alla som har en plats i regionhuset, det gamla landstingshuset, som är det mest otillgängliga hus nästan i hela regionen, att alla ni politiker ska genomgå en sån utbildning. Så det ska bli spännande. Jag hoppas vi kan återkomma. Vi tackar så mycket för idag. Och säger hej då. Hej då. Tack så jättemycket.